Granbarkborren fortsätter att orsaka omfattande problem i våra svenska skogar. Bara i år beräknas över 5 miljoner kubikmeter gran ha dödats, visar en ny rapport från Skogsstyrelsen. Och det kan jämföras med de massiva skogsbränder under sommaren 2018, då 2 miljoner kubikmeter skog förstördes. Så förstår man hur mycket det handlar om. Vi ska prata med Kerstin Ström som är projektledare på Skogsstyrelsen. Välkommen hit. Och vi ska också säga välkommen till skogsägaren Nils Olsson som är med oss nu direkt ifrån Nyköping. Välkommen till dig också, Nils. Tack, tack. Ja, men vi börjar med dig. Berätta, hur har din skog drabbats av granbarkborren? Ja, det har ju varit pågående angrepp sedan sommaren 2018. Med barkborreangrepp. Och då har ju ungefär 500 kubik om året dött. Färdiga, fina granar som skulle ha blivit virke. Så då måste man ju, har vi ju varit ute och... Jag har försökt hugga ner dem vart efter så att granbarkborren skulle försvinna och minska i antal om man fick med sig den ut när man hugg. Då har ju varit det vi har försökt. Så förutom att det innebär mer arbete, Nils, så innebär det också en ekonomisk förlust. Hur mycket tror du att du har förlorat på detta? Ja, det är ju i alla fall 1 eller 2 miljoner kronor om man räknar. Alltså dels kanske 1 miljon för själva träna som har dött och så 1 miljon för att man måste ju hugga lite runt om och ta några andra träd när man inte vill och så vidare. Man kan inte bara hugga just de som har dött utan man måste ju försöka ta dem bredvid också om barkborren eventuellt sitter där bredvid. Liksom. Och är det det som är sättet att hantera den här situationen eller vad mer kan du göra? Nej, det är ju inte så mycket mer vi kan göra. Sådär. Alltså, det bygger på att grannarna också gör det och att de här reservaten, att Skogsstyrelsen också gör det där och bekämpar. Utan man tar ju dem man kan i sin egen skog och försöker hinna med på våren då när det är svärmning. Men sen, om inte grannen sköter det, då är det ju inte så lätt. Nej. Och det har ju visat att det är svårt. Och det har kommit olika råd om hur man ska göra. Ibland ska man spara lite grann så att skadeinsekter, alltså deras predatorer kan hjälpa till och så vidare. Men ingenting har ju egentligen hjälpt, utan man har ju... Ja, man har ju försökt under de här åren, men det pågår ju liksom. Mm. Tack så mycket för att du var med oss, Nils Olsson, skogsägare alltså från en frostnupen skog utanför Nyköping. Kerstin. Tuff situation och han är ju långt ifrån ensam. Och så vad säger du om till honom och alla andra som är drabbade? Ja, för det första så känns det som att han är en skogsägare som har bra koll på vad han ska göra. Han ska ta de träden som är angripna, gärna så tidigt som möjligt efter angrepp på sommaren. Och också ta en bit till för att verkligen säkerställa att man får med sig alla träd. Men jag förstår att han är tycker att det är jobbigt. Och det är har ju hållit på i flera år. Mm. Och i Nyköping, alltså, av de här 5 miljonerna kubiken, så hälften av det står ju i Sörmland och Örebro län. Så att det är ju otroligt mycket skog där som är drabbad. Liksom. Hur ser man om ett träd har angripits? Det är en sak om det har dött, det förstår jag, eller till och med fallit ner. Men hur ser man annars om ett träd är angripet? Ja, det beror lite på när på säsongen det är. Är det nyangripet på våren, eller i maj, juni, på sommaren där, så måste man ut med stövlar på och titta på trädet. Och då är det ett litet brunaktigt borrmjöl som är kanelfärgat. Det ser lite ut som kanelfärgat sump eller kaffesump. Som ligger i barkflagorna och nere vid stambasen. Och då är det precis som den här skogsägarna säger, att leta reda på de träden, hugga dem och få ut dem. Och ser man det, då är det garanterat granbarkborre? Då är det granbarkborre, ja. Med största sannolikhet om det är en gran. Så här år så börjar de ju skifta i rött, de som är angripna i träden. Eller i somras, alltså barren blir röda. Och då är det ju lättare att se dem. Just det. Och visst är det så att du har ett gäng döda granbarkborre där i skogen? Ja, precis. Det här är ungefär 4000, en deciliter. Och det är så många att det krävs för att ha ihjäl en levande gran. Oj! Och som ni ser så är de ju väldigt små. Ja, men de är också där, många. Det ser ju relativt få ut, men det där dödar ett helt träd. Ja. Hur snabb är de på att föröka sig? Det beror lite på. Att vi har så mycket skador nu, det beror på att vi hade en torr sommar 2018. Och då, de här insekterna finns alltid i svenska granskogar. Men torrsommaren 2018 så var det väldigt lite regn och då blev granarna stressade. Och då kunde varje hona eller varje mamma få 5 döttrar. Och de 5 döttrarna fick i sig flera döttrar. Liksom.
Och då blir de ju otroligt snabba och ökade liksom, vanligtvis, liksom, exponentiellt. För vanligtvis då, alltså, har väl granbarkborren en roll i den ekologiska mångfalden och i kretsloppet? Ja, men absolut. Det är ju en insekt som finns, som jag sa, i svenska skogarna. Och de skapar död ved och så. Men går man tillbaka 150-200 år så hade vi mycket mindre granskog, för vi hade återkommande bränder och så. Nu har vi ju stora arealer granskog som till stor del står på fel mark, och då blir de stressade. Vad då står på fel mark? Granen vill gärna ha mycket vatten. Inte jättemycket vatten, men vi har mycket gran som står på tallmark. Och den är ju för torr. Och blir det då torka som 18 och även de åren som har varit efter 2018, så blir det väldigt tufft för dem. Ja. Och varför? För att man planterar gran där det inte borde planteras? Precis, för att vi har ett väldigt högt... Ja, en del av problematiken är att vi har mycket vilt som äter upp andra plantor, och de går inte på gran. Men alltså, nu vi pratar med Nils, han är ju bara en av skogsägare som är hårt drabbade. Alltså, vad kan man göra? För det är svårt att hantera den här granbarkborren. Ja, det ena sättet är ju, som han säger, det här och nu. Hitta de här träden, hugga dem och ta ut dem. Men också nu då, han var ju väldigt hårt drabbad, att se till att variera sin skog framöver, att inte sätta gran på tallmark, att våga blanda, använda blandskogar. På något lövträd, tallträd och så vidare. Ja, precis. Och på något vis har man lyckats få fram att björken luktar illa, tycker granbarkborren. Så det är någonting man kan ta med sig som skogsägare. Liksom. På vilket sätt kan Skogsstyrelsen hjälpa till i det här läget? Nej, men det här är en del i det. Liksom medvetandegöra och informera och nå ut till skogsägare kring hur de bör göra och agera och sådär. Sen jobbar vi ju mycket med andra saker, lagtillsyn, att hjälpa skogsägarna att de snabbt kan få omhänderta de här träden och sådär. Hur oroade är ni över situationen? Ja, men det ser ju inte bra ut. Vi är uppe i, som du sa, 32 miljoner kubik sedan 2018, en halv Gudrun. Och det kommer ju tyvärr fortsätta med så stora skador framöver. För det går det att bryta då om man blandar upp mer? Ja, alltså ska vi här och nu helt bryta, så säger våra experter att det krävs en istid. Och det är ju inte så stor sannolikhet. Nej. Men det vi behöver är ju en regnig och kall sommar nu i sommar, och gärna ytterligare en sommar. Det ser ju alla fram emot annars, en regnig och kall sommar. Ja, nej, men exakt. Som semesterfirare är ju det tufft. Men då kanske vi kan tänka positivt om det händer, att i alla fall hjälper till att mota bort den här. Tack så mycket, Kerstin Ström. Tack.